Jag heter alltså Hilda Androls. Jag är projektledare för ett projekt som heter Libris för folkbiblioteken. Jag är ganska nyanställd på Kungliga biblioteket. Jag började efter sommaren förra året som projektledare för någonting som kallas nationell katalog. Eller möjligtvis Libris för alla. Och som vi sen svarvade om till Libris för folkbiblioteken och gjorde ett projekt av. Som ska gälla i 2 år drygt. Hörs det någorlunda bra för er som sitter där uppe? Bra. Då kör vi. KB fick ett uppdrag. Ett av många ska jag säga. Vi har väldigt många uppdrag KB. Men KB fick ett nytt uppdrag 2011. Och det berodde på att man hade haft en kulturutredning 2010. Och där föreslagit att KB skulle bli samordnande för, även för folkbiblioteken. Något som har varit för forskningsbiblioteken under många, många år. Och det innebar också det innebar att man ska främja samverkan och utveckling. Och vad det innebär, det diskuterar man fortfarande hur man ska främja samordning, samverkan och utveckling. Och det finns många önskemål från folkbiblioteken om vad man ska göra. Bland annat nationell katalog, det vill säga att folkbiblioteken ska ingå i Libriskatalogen och vi ska få en heltäckande katalog över alla bibliotek i hela Sverige. Myndigheten i uppdraget ingick också att man skulle svara för biblioteksstatistik och det här nationella systemet, biblioteksdatasystemet Libris förstås, och att följa upp bibliotekssamverkan eller biblioteksplaner som kommuner och landsting antar. Detta är alltså grunden till det som kommer sen då, som jag jobbar med. Vad har vi då idag? Vad ska vi utgå ifrån? Vi har en Libris samkatalog som är ganska häftig. Den har funnits i 40 år. Det är en databas med fritt tillgängliga katalogposter. Och som vi pratade om tidigare idag så är det ju öppen data sedan, jag tror det är 2008. Någon får gärna rätta mig om jag har fel, men jag tror att någonstans där började man göra öppen data av detta. Det är cirka 400 bibliotek som gemensamt har byggt upp den här databasen. Och det ingår, där i Libris ingår också den svenska nationalbibliografin. Den innehåller över 7 miljoner poster och ungefär eller över 40 miljoner beståndsposter, och det blir givetvis fler varje dag. Och den finns fritt tillgänglig genom Libris webbsök på nätet. Vem som helst kan gå in och titta och leta i den. Och där hittar man då det mesta av forskningsbibliotekens material, men ännu inte det mesta av folkbibliotekens material. Och det är det vi ska hoppningsvis ändra på. Och då kanske det blir nationell katalog. Och vad är då nationell katalogvisionen som vi har? En katalog sökbar för alla. Och det ska finnas beskrivningar och beståndsinformation av samtliga resurser i alla svenska bibliotek. Och för att åstadkomma detta så måste folkbiblioteken komma med i samarbetet förstås. Och vad ska KB göra? Jo, vi ska agera som samlingspunkt i det här samarbetet. Driva på utvecklingen och utveckla de verktyg som behövs förstås. Och vi ska också... Den här utvecklingen som görs, den ska gagna hela Libris-kollektivet. Det vill säga att det ska inte bli ett sorts bibliotek framför det andra, utan det här är ett kollektiv där man ska samarbeta och ha nytta av varandras material. Jag ska bara se om jag har glömt någonting. Jo, en viktig sak också. Vill man läsa lite mer om den här visionen som finns, en rapport som faktiskt fortfarande är aktuell även om den kom ut 2011, så tycker jag, eller rekommenderar jag, att man läser Folkpost på 3 sekunder. Den kan man hitta på KB:s, på Libris sidor på KB. Och där läggs tankarna upp om hur man tänker sig den här nationella katalogen. Och mycket av det som man tänkte sig då har redan gjorts
i fråga om att förändra eller förbättra Libris-katalogen för inför att folkbiblioteken ska kunna komma vilja vara med i samarbetet. Men nationell katalog, det är ju ganska, det kan ju tyckas vara ganska så stor tanke. Alltså det skulle kunna bli ett amöba-projekt. Så därför måste man börja någonstans. Man måste få ni avludifiera det hela, som jag brukar säga. Det är säkert inget ord som är godkänt, men jag tycker det är ett ganska schysst ord att använda. Jag gillar att avludifiera saker och få ner dem på i verkligheten. Och för att uppnå den här nationella katalogen så måste man börja plocka ner det här. Liksom, hur ska vi jobba rent konkret för att uppnå det och inte bara prata om det? Då bestämde vi oss för att vi ska driva ett projekt som heter Libris för folkbiblioteken. Och det här målet med det här projektet, det är att konkretisera vilka behov som folkbiblioteken har i en nationell katalog. Vad behöver de, folkbiblioteken? Skiljer det sig mycket från forskningsbiblioteken, eller är det någonting som faktiskt redan finns i katalogen fast man inte riktigt vet om att det är så? Projektet ska också utarbeta förslag på utvecklingsinsatser som är utefter de här behoven som vi kommer fram till. Och vi ska lägga förslag på fortsatta aktiviteter som vi kan göra så att den här, så att katalogen blir, Libris-katalogen blir attraktiv för folkbiblioteken att gå med i. Och i förlängningen så vill vi ju välkomna så många folkbibliotek in i samarbetet som möjligt. Detta kan inte jag lösa själv. Därför att jag är inte, för det första så har jag inte jobbat i någon folkbibliotek någon gång. Så därför måste jag givetvis ha folk som kan folkbibliotek och det praktiska arbetet på folkbiblioteken. Därför har jag fått en arbetsgrupp mig tilldelat, och det är jag jättetacksam över. Det är 7 stycken engagerade bibliotekspersoner som kommer från olika folkbibliotek runt om i Sverige. Och de har också olika kompetenser, till exempel här i ett Laxsten från internationella biblioteket som sitter på mycket kompetens när det gäller utländska titlar. Och med deras hjälp så ska jag ta reda på vad vi behöver göra för att göra Libris-katalogen mer attraktiv för folkbiblioteken. Det här arbetet är i full gång. Vi kommer att publicera rapporter. Det kommer en delrapport i maj. Och då kommer i den rapporten kommer det ingå vilka problem eller vilka utvecklingsmöjligheter vi ser för den här. Hur vi ska angripa. Vad är det för problem som vi behöver jobba med? Och i höst så kommer det komma en slutrapport där vi kommer att komma med en del, förhoppningsvis en del lösningsförslag på hur vi ska lösa de här problemen som finns. Men det är inte bara det vi gör i det här projektet eller vi ska göra, utan vi under hela den här projektperioden så arbetar vi också med löpande med att ansluta nya bibliotek, och det finns många folkbibliotek som är intresserade. Just nu så är det 10 stycken som har chaufför och som finns i processen på olika sätt att gå med i Libris. Och under året så har det redan kommit in i Libris-katalogen 5 stycken. Och så det rasslar på helt enkelt. Vi jobbar också med förbättringar löpande av arbetsrutiner och support och teknisk handledning som kan behövas för att det här ska fungera. För att det ska för att tillmötesgå de behov som folkbiblioteken har. Projektet Libris för folkbiblioteken ska ta slut eller avslutas med en slutrapport 2014 i december. Och då hoppas jag att vi är mycket klokare än vad vi är idag på den här punkten. Vad ska vi då bearbeta för frågor? Vad är det som är problemen här? Det största och viktigaste egentligen är poster. Att det ska vara rätt poster. Det ska vara kvalitativa poster. De ska komma in snabbt. Det är det absolut viktigaste. Hur löser vi det?
Och hur löser man det när det finns olika system på andra sidan? För det är ju så att folkbiblioteken har ju olika bibliotekssystem. Det är inte bara, det hade varit mycket enklare om det bara varit ett som man skulle samtala med. Men nu är det många, många olika som kanske inte alltid är så välvilligt inställda till, alltså systemen kanske inte alltid är så välvilligt inställda till Libris. Så att man måste liksom tweaka och hitta lösningar för att det där ska fungera. Och vi rör oss ständigt framåt på den punkten, kan jag säga. Det handlar också om att vi måste arbeta fram bra support. Så att de biblioteken som blir med i kollektivet känner sig välkomna och känner att de vet vad de ska göra, hur det ska fungera, känner sig trygga i samarbetet. Vi behöver kunna erbjuda eller visa på lokala strategier. Hur ska man sälja det här till på det lokala planet? Hur ska man få kommunen att tycka att det här är bra? Eller medarbetarna på biblioteket eller cheferna för den delen? Det är också något vi måste fundera på och försöka ge råd till. Det kanske man kan mest få från de som finns ute på, utifrån på biblioteken. Och framförallt de bibliotek som redan anslutit sig, som har sett fördelarna med det hela. Men också upplevt en del nackdelar och kan berätta hur de löste dem. Det kan vara ganska tryggt också att höra att det har varit problem. För är det någon som bara står och säger att åh, det är fantastiskt, jättebra, då blir man lite misstänksam. Eller hur? Man vill gärna veta att ja, men okej, det fanns problem, men hur löste ni dem? För de finns alltid, eller hur? Så det ska vi jobba med. Vi behöver samarbete och standarder. Någonting som också jag tror är väldigt viktigt, det handlar om att se möjligheten att tillsammans kunna hantera leverantörer av system och poster. Att man tillsammans som bibliotek kan gå ihop och eventuellt göra upphandlingar eller pressa lite på en leverantör som kanske säger att det går inte att lösa det här problemet. Men om det är flera stycken bibliotek som säger att vi vill att det här problemet ska lösas, då kanske leverantören blir lite mer intresserad av att göra någonting åt det faktiskt. Vi behöver också hitta en organisation för ett samarbete. För det är ju så att Libris-kollektivet har funnits i 40 år och forskningsbiblioteken har hittat ett samarbetsform som fungerar. Det handlar också om att folkbiblioteken måste komma in i den här samarbetsformen och känna att de är en del av kollektivet. Så där måste man också hitta ett nytt sätt att arbeta. Och det är det som vi jobbar med i den här arbetsgruppen nu primärt. När folkbiblioteken går med i Libris så gör man oftast det på... Man kanske inte går med fullödigt rakt in och gör allting i Libris. Matchar in sitt material, börjar katalogisera i Libris. Man kanske tar en bit i taget. Och då är det ofta så att man börjar med att gå med i Libris förvärvsrutin. Och Libris förvärvsrutin innebär att man kan få poster direkt från leverantörer av de medier man köper. Vi har idag 7 stycken olika förlag anslutna till Libris förvärvsrutin och vi håller på och förhandlar med flera till. Och är det så att man som folkbibliotek eller annat bibliotek också för den delen har kontakter med leverantör av post eller leverantör av media som man skulle vilja ingick i Libris förvärvsrutin, så tar vi gärna emot förslag på eller tips på sådana som vi skulle kunna förhandla med och ansluta till vår rutin. Men idag så finns alltså Adlibris, Bokus, BTJ, Dawson Books, DK Agencies och Ferdowsi International och förlag 1 med i den här rutinen. Och för er som sitter och funderar samt kliar sig i huvudet och tänker, men okej, hon pratar om förvärvsrutin, vad innebär det egentligen? Så gjorde jag en enkel bild. Jag skulle kunna ta med Christer Larssons väldigt komplicerade bild. Då hade ni sett ännu mer förvirrade ut. Men jag gjorde inte det, utan jag tog gjorde en så enkel bild som möjligt på hur det här fungerar. Det handlar alltså, det fungerar så att biblioteket vänder sig till sin medieleverantör och beställer en bok. Medieleverantören skickar en
post direkt eller kollar på Libris om boken finns där, om posten finns där. Så tar man och så skickar man information till Libris och säger att nu har det här biblioteket beställt den här boken. Och finns posten i Libris, det finns boken redan i Libris, så skickar man en förhandspost till biblioteket. Så det går in och det går väldigt snabbt, det går in i katalogen på en gång. Och det här kan vara väldigt bra att ha, det går väldigt snabbt, så kan man fortsätta jobba på den där posten så småningom. Och biblioteket då får ju oftast den här posten mycket, mycket före den här boken som man har. Man vet att boken kommer in i katalogen. Ja, fördelar. Varför vill vi att folkbiblioteken ska gå med i Libris? Eller vad ska vi trycka på för fördelar för att de ska göra detta? Jag har säkert nämnt flera av dem innan, men jag tror på att upprepa saker, för då kommer man ihåg dem. Den viktigaste fördelen är att en post katalogiseras bara en gång. Man har nytta av andras arbete. Och andra har nytta av ens arbete. Och det känns väldigt bra att man kan delta i ett kollektiv där man faktiskt kan jobba tillsammans. Som jag sa tidigare så hoppas vi också på samarbete mellan bibliotek. Och vi har sett att det redan har uppstått sånt. Till exempel i kontakter med leverantörer. Men också om man ser katalogiseringen. Selmabiblioteken i Värmland har till exempel anställt en katalogisatör på sina... De är 12 stycken bibliotek, Selmabiblioteken. Och de har anställt en katalogisatör som ska katalogisera det som inte finns i Libris redan. Det som de här 12 biblioteken köper in. Så de samsats med den här katalogisatören. Och sådana typer av samarbete tycker vi ser väldigt bra ut. Hoppas att det kommer att slå väl ut också. Och vi tror också på att man kan, som jag sa tidigare, ha nytta av att göra upphandlingar tillsammans. Av till exempel bibliotekssystem eller postleverantörer. Man får också tillgång till fria poster av hög kvalitet. Och Libris svarar för drift och underhåll av systemen. Och det är ju inte fysiska, eller hur? Libris handlar om samarbete. Och även här kommer jag tjata igen och säga att det här är det viktigaste, det här är det finaste med att vara med i Libris. Folkbibliotekens medlemskap i Libris, vi tycker att tanken är att det ska bygga precis på samma modell, samma sorts samverkan som forskningsbibliotekens samverkan har gjort i 40 år. Så vi har ju något att bygga på. Ett Libris-medlemskap handlar om att dela med sig av sina poster, samtidigt som också handlar om att få av andra. Och genom att biblioteken då kan använda varandras poster på det här sättet och återanvända och berika varandras poster, så hushållar man med offentliga medel. Och det kan väl ingen ha något emot, eller hur? Den här bilden, jag vet inte. Det är alltid kul att visa sådana här bilder. Men just som idag så kan man ju tycka att den ser lite så här nedslående ut. För det är ju en ganska liten tårtbit som är medlem i Libris. Men jag ser det som en jätte... Alltså jag gillar sådana här bilder. För här ser jag liksom potentialen här. Jag tror att den här bilden kommer se bra mycket annorlunda ut om ett år. Och då kommer det vara förhoppningsvis åtminstone... Ja, förhoppningsvis så kanske den där stora blå grön istället. Vad tror ni? Som det är idag så är det 300 folkbibliotek i Sverige. Och 53 av dem är Libris bibliotek på ett eller annat, alltså i ett eller annan grad, alltså av folkbiblioteken. Men som jag sa så är det ett stort intresse av att bli med i kollektivet nu. Och jag hade väl gärna önskat att det berodde på att jag blev anställd. Men jag kan inte ta åt mig all äran själv. Åtminstone ännu. Därför att det har gjort ett otroligt bra arbete, förarbete. Under ganska lång tid för att just få med folkbiblioteken. Och nu verkar det pay off. Men det har blivit någon sorts ketchup-effekt helt enkelt. Så det är jätteroligt.
Det finns en del andra relaterade projekt till det här projektet. Och jag pratade just om Värmlands länsbibliotek och Selmabiblioteken. De har ett projekt där de undersöker hur inköp med Libris-poster fungerar. Så det kommer komma en rapport ifrån dem hur det fungerar. Och det kommer vi att, givetvis att publicera, även visa upp utåt för alla andra att se. Det finns också en annan, och det här projektet får medel också från KB. Jag säger. Det finns ytterligare ett projekt som handlar om hur man med hjälp av ett shareware-bibliotekssystem, Koha, och Libris kan göra en billigare och bättre förhoppningsvis databas eller bibliotekssystem i Sverige. Och det är Hyltebibliotek som driver detta. Och Viktor Särge, om ni känner till honom. Och på KB så drivs det också projekt som är relaterat till det här, till vårt projekt. Bland annat så jobbar man med en målgruppsanalys för att ta reda på vilka sorters kunder har vi ute som vi ska vända oss till och hur ska vi jobba, hur ska vi bygga upp våra sökansnitt och sådant. Och det görs också en förstudie om e-böcker. Och den förstudien kommer komma ut i dagarna. Nu ska jag bläddra mina papper för att kolla. För jag för mig att den kommer ut den 12 april kommer den ut. Den här förstudien. Så den är väldigt, väldigt snart på plats. Den skulle jag gärna vilja läsa. Se hur den, vad de har kommit fram till för bra förslag. Och nu så har jag lyckats hålla tiden också. För här kommit min sista bild. Man vill gärna ha en framtidsbild. Jag har sett många andra ha det också. Och vad kommer hända i framtiden, hoppas jag, av det här? Då kommer det här lilla sticklingen som biblioteket är som kommer in i Libris just nu. Då kommer det ha vuxit sig, eller de har vuxit sig till det här stora fina trädet som sträcker sig runt himlen, eller mot himlen. Och då får biblioteken tillgång till fria poster. Och alla medborgare får jämlik tillgång till information och litteratur. Och vi har ett integrerat biblioteksnätverk som samarbetar och bidrar till ökad samhällsnytta. Och det kan väl ingen säga nej till.